allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så tänker jag visa alla mina läppstift för er och jag tänker även göra swatches och visa hur den ser ut på läpparna. Jag har inte jättemånga läppstift men det är ändå inte jättefå, så det kommer bli en väldigt lagom video skulle jag gissa på. Så jag tänker att köra igång direkt. Och det första kommer ifrån Makeup Store och det ser ut så här. Färgen heter Attitude Share och det var inte så länge sedan jag köpte detta faktiskt. Jag hade ett liknande förut som gick sönder tyvärr, så detta är ett väldigt genomskinligt läppstift som jag tycker ser väldigt bra ut på läpparna. Det är väldigt krämigt, inte jättebra hållbarhet kanske, men tycker väldigt mycket om det. Väldigt liksom lagom rosa färg men ändå lite mer åt det nude hållet. Nästa läppstift kommer ifrån Revlon och detta är då ett Revlon Lip Butter som det heter, så det är ett lite krämigare läppstift. Och detta är färgen Sweet Tart. Detta är en ganska skrikig färg tycker jag. Men det är väldigt fint på sommaren skulle jag vilja säga. Och detta är också väldigt liksom så här krämigt och sheer om man ska säga. Ja, de är väldigt lika de här två färgerna inser jag nu. Den här nedanför är lite ljusare. Jag vet inte om det syns på kameran, men ja, så ser det ut. Tycker väldigt mycket om detta också faktiskt, fast som sagt, jag använder mer detta på sommaren. Sen så har jag ett till Revlon Lip Butter och detta är i färgen Pink Lemonade. Denna är otroligt sheer, alltså den är väldigt genomskinlig. Men färgen ser i alla fall ut så här. Otroligt fin färg när man liksom tittar på läppstiftet så. Men det är väldigt genomskinligt när man får på det. Ja, du ser, alltså den syns ju knappt på armen och det är väldigt genomskinligt på läpparna. Så jag är lite besviken på detta faktiskt, jag trodde inte det skulle vara så pass genomskinligt. Men det ser fräscht ut ändå, alltså det blir ju som ett lite färgat läppglans typ. Fast som sagt, lite mer färg skulle jag vilja ha på det läppstiftet. Nästa läppstift kommer ifrån Isadora och detta är i färgen Coral Crown. Och denna har min systerdotter bit på, så det är lite ett hack här uppe på toppen. Men detta är också en väldigt skrikig rosa färg som jag tycker på. Den är nog antagligen väldigt lik dessa två här överst, men vi ser. Så här ser det ut. Väldigt mycket mer pigmenterat och liksom det är mindre genomskinligt än de där uppe. Mindre krämigt och därför bättre hållbarhet. Man ser inte min hud igenom detta läppstift överhuvudtaget. Ni ser skillnaden på liksom pigmenteringen där och där uppe. Så det är typ samma färg fast mer täckande. Det tycker jag jättemycket om, det har jag använt också jättemycket. Nästa läppstift kommer från Bella Pierre och detta fick jag i en glossy box en gång. Det är i färgen Burlesque. När jag fick hem denna så var jag väldigt besviken för detta är inte riktigt min typ av läppstiftsfärg. Jag har ändå kommit fram till att jag tycker jättemycket om det. Jag använde det väldigt mycket ett tag. Mest till videos och så, jag hade inte det till vardags, men plus att detta läppstiftet luktar så fucking gott, det luktar kakor. Det är väldigt fulltäckande. Väldigt pigmenterat. Och liksom ganska mycket åt det lila hållet. Jämfört med de andra rosa färgerna här. Väldigt lila, men det ser inte så lila ut på läpparna. Så jag tycker om det väldigt mycket, men det är mer en höstfärg, så jag använder detta väldigt mycket i höst, men det passar inte riktigt nu tycker jag. Nästa läppstift är ett väldigt billigt läppstift, det kommer ifrån Star Lips. Det är då från Nordic Cap of Sweden. Jag köpte det på typ 10-20 spänn på City Gross. Detta är liksom en skimrig rosa färg. Jag visste inte att det var skimrigt när jag köpte det, men jag insåg det sen, så därför blev jag lite så, för jag gillar inte riktigt skimriga läppstift. Men det är ändå helt okej. Så fint ut när man blandar ut det med andra läppstift. Men så ser det ut i alla fall. Det är skimrigt, som sagt. Nästa läppstift är ett fake MAC läppstift. Jag tror det är fake, jag köpte det i Thailand på någon marknad, så ja, det är nog fake. Men jag tycker det är väldigt bra ändå. Och det står att det är i färgen Riveting Rose. Ett matt, rosa läppstift som är jättefint. Jag insåg nu att det är typ precis samma färg som Nordic Cap of Sweden läppstiftet. Bara det att detta var i matt.
Så det är ett matt rosa läppstift helt enkelt. Jag har på läpparna nu. Jag tycker att det är jättefin färg. Nästa läppstift är en stor favorit för mig. Det kommer också ifrån Revlon och är färgen 830 Rich Girl Red. Och det är ett rött läppstift typ. Jag skulle säga hallonröd rosa. Detta är också ganska liksom sheer. Väldigt krämigt och halvt genomskinligt liksom. Så när du går på läpparna så blir det mer typ orange. Det ser ut så. Jag älskar detta läppstiftet. Jag har använt det väldigt mycket sedan jag köpte det. Och tycker det är jättefint bra. Väldigt krämigt som sagt. Det passar bra till vardags. Nästa läppstift kommer från L'Oréal Paris. Ja, det är deras Color Rich läppstift. I färgen 303 Rose Tendray. Detta luktar väldigt knasigt, tycker jag. Detta är också en ljusrosa färg. Men jag har insett att den är också skimrig. Och det tycker jag inte så jättemycket om. Denna har också min systerdotter bitit i, säger jag. Jag har använt det ganska mycket som ni ser. Det är inte så mycket kvar det. Eller, det är mycket kvar, men ja. Som sagt, denna är skimrig. Vilket jag inte gillar sådär värst mycket. Och den är ganska liksom genomskinlig. Så här ser den ut. Ni ser ju knappt. Alltså den är väldigt liksom skimrig och vad ska man säga? Genomskinlig. Jag har använt den när jag lägger den tillsammans med någon annan, något annat läppstift liksom. Sen så har jag två läppstift ifrån Wet n Wild. Ett i rött och ett i rosa. Dessa har jag typ aldrig använt, om jag ska vara ärlig. Fast, jo, det röda läppstiftet har jag använt någon gång. Och detta är då i färgen Saragina, den röda. Detta läppstiftet är sjukt pigmenterat dock. Så, ja, om jag hade gillat röda läppstift mer så hade jag ju använt detta. Ni ser här, alltså det är sjukt pigmenterat. Man ser inte min hud igenom överhuvudtaget. Så det är väldigt, väldigt pigmenterat. Så det ser ut så helt enkelt. Väldigt fin röd färg egentligen som sagt. Om jag hade gillat röda läppstift, men det gör jag ju tyvärr inte. Nästa färg tycker jag inte ett dugg om. Detta är färgen Penthouse Sweet. Och det är en väldigt liksom skrikrosa färg som inte är min smak överhuvudtaget. Jag kan visa den då. Detta är också ett sjukt pigmenterat läppstift. Så det är ja, en väldigt skrikrosa färg som inte är min smak som sagt. Väldigt pigmenterade. Alltså ni ser sjukt pigmenterat läppstift. Så om jag hade hittat dessa läppstiften i någon annan färg så hade jag nog kunnat köpa fler. För som sagt, de verkar ju väldigt bra. Sist men inte minst så har jag ett till läppstift. Men detta är liksom i penform. Och detta kommer från Elf. Och det är då en matte lip color. I färgen Coral. Då ritar jag den här allra längst ner innan vi kommer ner i armbågen. Eller armbågen, i armvecket. Där nere längst ner ser ni det. Jag tycker att detta ser så himla fint ut när man swatchar det. Men det är inte alls lika fint på läpparna. Så det lägger sig inte fint på läpparna. Det blir liksom, det ser torrt ut och läpparna ser äckliga ut typ. Det ser jättefint ut här på armen faktiskt. Älskar denna färg, men det är inte lika fint på läpparna. Så denna har jag inte använt så mycket som jag hoppades att jag skulle göra när jag köpte den. Men ja. Det var alla mina läppstift helt enkelt. Jag hoppas att ni tyckte om denna videon. Ja, att ni kanske fick lite tips på vad ni ska köpa, vad ni inte ska köpa. Och så vidare. Det var allting för denna videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Så hörs vi snart igen. Hejdå!